Tjena allihopa, detta Ulle här, tillbaka med en ny video. Och detta är en väldigt, väldigt annorlunda video. Och jag vet att jag brukar säga så typ i varje video, detta är en väldigt annorlunda video, men detta är en väldigt annorlunda video. Så ja, jag gör då ett samarbete tillsammans med Splay Gaming. Och ja, vi har jobbat stenhårt på att lansera en tidning. Ja, en tidning. Vet ni vad tidningen kommer heta? Den kommer heta Splay Gaming. Så, det kommer vara som så här att från och med den 29 november kan ni alltså, om ni är intresserade, besöka ICA, besöka Pressbyrån och få händerna på denna tidningen. Go fuck yourself. Så, ja, jag ser väldigt, väldigt, väldigt mycket fram emot det. Och det kommer nämligen vara som så här att jag tillsammans med Özard, Oscar, vi är då med i denna tidningen och det ser riktigt, riktigt fett ut. Jag har sett hur hela liksom slut, vad ska man säga, allting kommer att se ut och det ser riktigt, riktigt grymt ut. Så ja, stenhårt jobb på den tidningen och det är bra. Men jag har lagt lite kommentarer i tidningen vad jag tycker är bäst mellan FIFA och PES. PES är ren skid, så mycket ska jag säga. Men jag ska inte spoila för mycket. Vill ni ha tidningen så får ni klira den. Så får ni läsa själva. Men du, Olle, var kan man få tag i den där tidningen? Ja, du kan få tag i den tidningen på Pressbyrån, på Eiga. Ja, var fan du vill. Men 29 november alltså. Men det är även som så här att det kommer vara en stor affisch. En riktigt, riktigt snygg affisch som ser ut så här. Den finns i tidningen tillsammans med en FIFA-quiz. Alltså en FIFA-frågesport. Så jag menar det är en riktigt, riktigt nice tidning. Och jag menar det är perfekt. För till exempel kan du inte vara hemma själv och sitta och spela. Du kanske sitter i skolan, du kanske sitter på bussen, på tåget. Så har du din Splay Gaming-tidning. Så kan du sitta och bläddra i den och läsa på. Och ha allmänt roligt. Så det är nice. Så jag tycker definitivt att ni ska skaffa er tidningen. Som då kommer finnas på bland annat ICA, Pressbyrån, you name it. Så det är gig, det är gig. Och det är även som så här, om ni skaffar den här tidningen så glöm inte att lägga upp en bild på Instagram. Inte nu. Men det är även som så här, om ni skaffar tidningen så tycker jag att ni ska ta en bild på er med tidningen och tagga mig i bilden, lägga upp på Instagram. Och jag heter, ja, Olle själv heter jag på Instagram, så tagga mig i bilden och glöm inte att hashtagga Splay Gaming News. Så kommer jag se den bilden och så kommer jag gilla den bilden och så kommer jag kommentera den bilden. Så är det nice. Kanske till och med följer på Instagram. Så när ni har skaffat er tidningen, gör som jag säger och vi kommer bli bästa vänner. Men i alla fall, jag får ta tack för att ni har glud, för nu är denna videon slud. Ha det gid och så syns vi som vanligt i nästa vid. Ha det. Men i alla fall, jag vill bara påpeka en sak till bara för att jävlas. När ni kollar på denna videon så ligger jag på stranden med en bira i handen. I Spanien. Fy fan vad god.